Welcome to the Dark Ages, or as it should be known, the Golden Ages. Det är med stor glädje som jag snart ska öppna utställningen genom vad jag förlåt vrida på det här bredet. Men innan jag gör det så vill jag gratulera och lyckönska Värmland, Karlstad och utställningen här. Och hoppas att så många som möjligt kommer att se den. Den är jättefin och lärorik. Får vi se om det här funkar. Vi tycker att det är en fantastisk utställning. Vi såg den i London för 3 år sedan och tänkte att det här är verkligen något för både barn och vuxna. 1000 kvadratmeter upplevelse om ett ämne som vi inte vet så mycket om. A lot of people may think that science is a Western phenomenon, but actually what this exhibition is trying to show is that science is global and other civilizations and cultures have all contributed to the wonderful technologies that we have today. I själva verket så fanns det en rik kultur i den här delen av världen, från södra Spanien och till Kina, som har bidragit till att vi använder de siffror som vi gör eller hur man tillverkar papper eller vad vi vet om medicin och så vidare. Det är ju faktiskt 1000 år av glömska. Och därför tycker jag det är viktigt i den tid när vi egentligen bara pratar kanske om den muslimska världen som en konflikthärd, att beskriva allt det som har skett vetenskapligt och kulturellt.